Tvåhjuling tänkte vi kolla på nu. En Honda från 67. Ja, här har vi en motorcykel som hjälpte till att knäcka den engelska MC-industrin så att säga, som ju dog ut några år in på 70-talet. En CB 450 Black Bomber som den kallades. En modell som kom 65. Detta är en 67. Och som sagt var, de utklassade ju rent tekniskt och kvalitetsmässigt de engelska motorcyklarna vid det här Hade laget. de stått stilla utvecklingen, engelsmännen, eller? Ja, en sån här hade ju dubbla överliggande kamaxlar, elstart. De läckte inte olja. De var pålitliga och naturligtvis hade väl en Triumph Bonneville eller en BSA eller en Norton Commando också stor skärm. Men jag tror att framför allt i USA så hjälpte den här typen av Hondor till att ta över marknaden Men väldigt ser ni mycket. vad lik den är en Triumph? Den är otroligt, motorn ser ju ungefär likadan ut och Ja, ja och nej, motorn har kanske samma stil, Jo, men även bakskärm och allt. Det är tanken tycker jag som skiljer lite grann. Ja, jag har ju en av företrädarna till den här. Jag har en som heter CB 72 som kom 1962 och så att det har ju vidareutvecklats. Men den här hojen är ju i väldigt hög, den är väl i princip 100% originalskick. Jag har tittat så noga jag kan och jag ser inget som inte är där det ska så att säga. Hur var det med styret? Tyckte du nämnde Styret någonting om? när vi kommer dit tror jag inte är original. Det är lite för högt för att vara ett originalstyre, men det är ju lätt fixat. Men det är coolt. Ja, det är det. Så att de här är ganska svåra att hitta i det här skicket om man ska hitta en orenoverad hoj. Titta vilken snygg varvräknare och Instrumentpanel, hastighetsmätare så att ja. säga. Så att en Black Bomber från 67, de växer inte på trän. Så att vill man ha en fin representant för det japanska 60-talet så tycker jag att man ska överväga den här. Hur snabb är den eller hur mycket hästar är det i en sån här? Jag vet inte hur många hästar det är i den, men Varvar ganska mycket i alla de fall. varvar högt. Ja, du ser att det är hög skala på den. Så att Men sen hade väl japanerna stora framgångar på tävlingsbanan så småningom också, va? Och det ja, vann de väl mycket på. parallellt ja. Ska jag